Då är jag i Shanghai som är Kinas huvudmetropol och finansiella centrum. Shanghai är den största staden i Folkrepubliken Kina med cirka 18 miljoner invånare. Shanghai är Asiens näst viktigaste ekonomiska centrum efter Tokyo och Kinas mest expansiva och ekonomiskt viktigaste stad. Är nu i stadsdelen Pudong som ligger på den östra sidan av floden. Pudong är Shanghais nyare distrikt med de höga skyskraporna och några av världens största. Här kommer vi till Pearl Tower som är stans mest kända byggnad och symbol. Tornet är 468 meter högt med antennen och högsta våningen finns på 350 meters höjd. Tornet började byggas 1990 och färdigställdes 1994 och var då Kinas högsta byggnad. Här finns hotell, barer och shoppingcentran. Tornet har 11 observationsdäck och den högsta på 350 meters höjd kallas för rymdmodulen. På 267 meters höjd finns även en roterande restaurang. På andra sidan och väster om floden Huangpu ligger distriktet Puxi, där innerstan ligger. Puxi betyder väster om floden. Det här är rymdmodulen som ligger på 350 meters höjd. Shanghai är Kinas mest västerländska stad. Här är engelska kunskaperna bäst fast det är väldigt få som pratar engelska här. Och den här sidan av floden heter Pudong, vilket betyder öster om floden. Här har vi östsidan Pudong med de moderna skyskraporna och finanscentra. Det här är stans högsta byggnad med 492 meter. På 263 meters höjd finns ett utomhusobservationsdäck där man kan gå ut på glasgolvet. Däcket byggdes 2009. Onekligen känns det lite läskigt då man ser 263 meter rakt ner på gatan mellan fötterna. Kinas flagga antogs 1949 och restes första gången av Mao Zedong på Himmelska fridens torg i Peking efter segern i inbördeskriget. Kina är stort, cirka 450 mil från väst till öst och cirka 230 mil från norr till söder. Och öster om Mongoliet hela 360 mil. Landet gränsar i norr till Mongoliet och ryska Sibirien, i öst till Nordkorea, i söder till Vietnam, Laos, Burma och Indien, samt Bhutan och Nepal. I väst till Pakistan, Afghanistan, Tadzjikistan, Kyrgyzstan och Kazakstan. Shanghai ligger vid östra kusten in till Sydkinesiska havet i mynningen av Yangtze-floden. Här på Century Avenue ligger Shanghai World Financial Center som är 492 meter hög och stans högsta byggnad. Högst uppe på det som liknar ett handtag finns en utsiktsplan med glasgolv. Man håller på att bygga skyskrapan Shanghai Tower som kommer att bli världens näst högsta med sina 632 meter. Distriktet Pudong på denna sida av floden är ett av de ekonomiskt sett mer välbeställda områden. Medan stadens politiska administration ligger i det västliga Huangpu-distriktet. Att ta en sightseeingbuss är ett bra sätt att orientera sig i stan. Shanghai påminner en hel del om Manhattan och Dubai, men i motsats till Dubai är alla byggnader fyllda med folk.
Invånarna i Shanghai åtnjuter en relativt hög levnadsstandard i jämförelse med invånarna i andra städer i Kina. Nu sitter jag i en taxi igen som ska ta mig över kanalen till västsidan. Hello China! Hello China! Shanghai var för 30 år sedan förfallen och föraktad. Nu reser sig skyskraporna högt och Shanghaiborna är mäkta stolta över stan. Däremot kan inte Shanghai mäta sig med Peking då det gäller historiska sevärdheter. Men Shanghai visar det moderna Kina. Att åka taxi här är mycket billigt. 4,8 kilometer i stan kostar 17 yuan, vilket är 20 svenska kronor. Då är jag på västsidan av flodstranden och det här är paradgatan De Ban som kantas av stora bankpalats från kolonialtiden. Här står alla med en kamera i hand, vända mot öst för att fota Shanghais kända symbol eller silhuett med TV-tornet. Monument to the People's Hero. Monumentet byggdes för att hedra revolutionära ledare och för de som dött vid naturkatastrofer. Monumentet är i betong och är 24 meter högt. Och här strandgatan De Ban som korsar till East Nanjing Road. Och här den livade East Nanjing Road som är innerstadens och neonljusens centrum. Nanjing Road går genom hela city, förbi People's Park med glänsande affärsstråk och lyxiga affärer, nattklubbar, restauranger, kaféer och barer. Shanghai är också den folktätaste i Kina med hela 2800 människor per kvadratkilometer. Och här i stadsdelen Huangpu trängs man på 8 kvadratmeter per person. Shanghai har en mycket snabb befolkningsökning, främst beroende på inflyttning från den omkringliggande landsbygden och andra delar av landet. Stan växer med cirka 350 000 invånare per år. Här i andra änden av gågatan Nanjing Road ligger People's Square, var en av världens största tunnelbanor finns mätt i antal trafikanter. Nästa dag är jag på östra sidan av kanalen för att testa snabbtåget Maglev till internationella flygplatsen. Eftersom jag flög hit via Peking landade jag på den andra flygplatsen. Maglev är ett magnetiskt höghastighetståg. Den kör i olika hastigheter beroende på tid och riktning. Och efter cirka 7-8 minuter anländer vi då flygplatsen som ligger 35 kilometer bort. Och flygplatserna i Kina är enormt stora. De är väl tilltagna för att klara den snabba expansionen som sker i landet. Efter intagen lunch tar jag tåget tillbaks och en enkel biljett kostar cirka 70 kronor. Maglev-tåg betyder magnetic levitation. Maglev-tåget nyttjar magnetiska krafter som framdrivningsmetod. Metoden är snabbare, tystare och mjukare än rälsbundna system. Tåget lyfts upp i det magnetiska spåret då den svävar fram. Tågen är tyskbyggda och når en maxhastighet på 431 km per timme.
Under en test 2003 uppnåddes en hastighet på 501 kilometer. Tåget accelererar snabbt upp till maxhastigheten 431 kilometer. Banan har varit öppen för passagerare sedan 2006. Koncessionen av banan påbörjades 2001 och kostade drygt 2 miljarder att bygga. Och efter drygt 7 minuter anländer vi terminalen. Innan påstigning till tåget ska bagaget genomgå säkerhetskontrollen som på flygplatserna. Eftersom Maglev-stationen ligger på östra sidan fortsätter jag med taxi till västra sidan. Xinxiong säger China. Xinxiong. Hello China. Hello China. Xinxiong. Staden genomkorsas av massiva trafikleder i flera plan över marknivån. Det går flera broar över kanalen mellan stadsdistrikten och även tunnel. I Shanghai talas en variant av den kinesiska Wu-dialekten. Den talas i ett område runt Yangtze-flodens nedre lopp. Wu-dialekten saknar skriftspråk liksom officiell ställning. Inom administrationen liksom inom undervisningen används mandarin-kinesiskan, vilket är den officiella dialekten. Tillbaka på Nanjing Road där det alltid är liv och rörelse. Och mannen i blått står på balkongen och spelar på saxofonen. Nästa morgon tar jag tunnelbanan till området runt Vetenskaps- och tekniska museet. Det här är en av de stora marknaderna var man kan finna mycket billiga klädesplagg. Dragflygning är en populär sport i Kina. Den politiska makten i Shanghai utövas officiellt av stadens folkregering som leds av den regionala folkkongressen och borgmästaren. I praktiken utövar dock den regionala avdelningen av Kinas kommunistiska parti den avgörande makten i Shanghai. Sedan 2007 heter partisekreteraren Yu Sheng. Under marknivån ligger denna stora marknadshall med massor av småbutiker som säljer allt mellan himmel och jord till mycket låga priser. Dessa Peak och North Face Gore-Tex jackor får man för cirka 120 kronor och t-shirts för 25 kronor. Tar en snabb titt på världsutställningen World Expo som går av stapeln nu.
Området är mycket stort så man behöver några dagar för att hinna se det. Hello China! Hello! Thank you. På eftermiddagen tar jag taxin tillbaks till Nanjing Road som är en mycket trevlig gågata. Och jag bor faktiskt mitt på den för cirka 400 kronor per natt. Valutan i Kina heter yuan och en yuan är 1,20 kronor. Sist jag var i Kina för några år sedan var den kinesiska valutan och svenska kronan exakt lika värda. I Shanghai går det att få västerländska rätter men såklart även typiska Shanghai och kinesiska rätter. Här finns ovanligt många restauranger från andra delar av världen. Yes, smile! På de små tvärgatorna serverar gatustånden typiska kinesiska rätter, oftast wokade och grillade rätter. You like it? Vid sidan av dessa gatuförsäljare finns det nya lyxvaruhus. TV-tornets glittrande klot syns till andra änden av Nanjing Road vid People Square. Går då österut längs gatan som följer Suzhou-sjöns bäck fram till floden Huangpu. Shanghais symbol är väldigt vacker på kvällen när alla neonljus är tända. Visar den här skriften åt taxichauffören för att visa vart jag är på väg. Ja, det är söndag eftermiddag nu och jag är på väg till järnvägsstationen för att fortsätta resan. Efter en halvtimme är vi framme och jag är ute i god tid ifall att det skulle vara fel järnvägsstation. Även järnvägsstationen är stor och efter att jag hittat rätt avgångsställe söker jag mig till en bar för att äta middag.